äntligen en mugg med marsvinsmotiv. Och när du skriver bort den här så redan på förpackningen så kan du skriva vem den är från och vem den är till. Själva muggen, den rymmer 240 ml. Perfekt när du vill dricka kaffe eller O'boy. Eller bara vara dig själv en stund med ditt marsvin.